Ni sitter och ser och tvarnar sig. Ja, du ger också vatten. Där sitter alltid Moby Dick när vi är här inne och håller på. Nej, den ska doppas. Lilla sjöstjärnan. Jag har ändå tappat min mobil 3 gånger i toastolen. Så... Och det skulle vara en sån här mobil då som tålde väta. Så kanske inte det betyder att den ska tåla vara helt under vatten. Men vi får se hur länge den håller. En liten spricka i den också så att då tål den nog inte vatten. Jag är förvånad över att den funkar överhuvudtaget. Den har ju varit lite lustig. Det blev den precis efter att garantin gick ut. Ossi! Hej! Ja, man är så koncentrerad. Ja. Och det är Moby Dick. Ja, han sitter där. Får jag komma i? Men du var ju i badet när jag började spola upp lite grann här. Själv tvättar jag ju då, passar på att tvätta håret lite grann. Då brukar jag sitta bakom och se så att han välter. Nu är det så lite vatten och sitter så stadigt och så har vi satt en sån där gummigrej. Men det har faktiskt aldrig någonsin hänt att han har trillat bakåt. Han sitter mycket böjd fram så här. När han sitter i badkaret. Gör det. Sen är det ju så stor nu. Det fyller ju snart ett år. Snart han upp och går. Han reser sig hela tiden. Och han tar på grejen. Han tar sig fram. Och det är klart att han trillar emellanåt. Men det har inte varit så farligt hittills. Hej, gubben.